Hej och välkomna till denna film som ska handla om naturvetenskapligt arbetssätt. Det naturvetenskapliga arbetssättet har över tid förändrats och utvecklats till hur det ser ut idag. I den naturvetenskapliga vaggan hade naturvetaren en mer filosofisk inriktning på hur den såg och förstod naturvetenskapliga fenomen. Ett strålande exempel är den här mannen som är avbildad här, som kallas för Demokritos. Han var en gammal grek, en gammal filosofisk grek, och han myntade uttrycket atom. Och det gjorde han genom att, ja, ni kan ta upp ett papper framför er som ni inte har skrivit på, och så vill jag att ni delar det mitt itu. Och sen delar ni den ena delen i mitten, och så vill jag att ni delar och delar och delar. Dela pappret så många gånger tills att ni inte kan dela det fler gånger. Då har ni det som kallas för den minsta odelbara. Och det var det som Atomus var. Han menade att om man delar någonting tillräckligt många gånger så kommer det vara så litet att man inte kan dela fler gånger. Och det kallade han för Atomus. Och det är det som också begreppet atom kommer från, som alltså betyder odelbar. Demokritus hade i sig fel, men hans tes om atomen gällde under många hundra år. Så att han var ändå en... Att bara tänka fram det här så kom han väldigt långt. Men sen på 1600-talet så skedde det ett så kallat paradigmskifte för naturvetenskapen. Och det sättet naturvetare arbetar idag börjar mer och mer ta form. Man gör det genom att man mer experimentellt testar sig fram. Alltså man går från att tänka fram lösningar på problem till att faktiskt testa dem experimentellt. En bidragande faktor till det här skulle då kunna vara vågen som infördes. Man kan nu väga ämnen till exempel. Man kan se ämnen som reagerar. Man kan testa före och efter mycket de väger. Det finns många andra redskap som börjar användas. Och man börjar alltså mer och mer att experimentera fram sina teser. Det naturvetenskapliga arbetssättet är starkt positivistiskt. Man antar en mer typ av hypotetisk deduktiv metod. Och med det menas man att man genom observation och experiment testar en hypotes. Alltså man tror någonting om att testa det här för att undersöka om det stämmer eller inte. Man säger då att hypotesen antingen verifieras, vilket betyder att den stämmer med det man tror, eller att den falsifieras, att man anser att den inte stämmer med det man trodde från början. Och det här testar man genom alltså att experimentera och observera olika saker. Om vi tittar nu på det naturvetenskapliga arbetssättet så tänkte jag att den här bilden förklarade rätt så bra. Vi kan ta ett exempel. Jag säger så här: jag tror att varmt vatten fryser snabbare än kallt vatten. Alltså jag tror att om jag tar varmt vatten så kommer det här att frysa snabbare än om vi har kallt vatten. Då ska vi då ställa en hypotes till det här antagandet. Tror vi det här antagandet stämmer eller inte? Ja eller nej? Du kanske säger nej, jag tror att kallt vatten fryser snabbare än varmt vatten. Och då ska du ju testa din hypotes. Om vi nu tittar på den här bilden så är det vårt problem in. Vi ska testa, fryser varmt vatten, kallar han snabbt vatten? Eller kallt vatten? Och då börjar man fundera på, vad vet jag om det här? Jo, jag vet en del om temperaturer. Jag vet till exempel att kallt vatten är kallare, har en lägre temperatur än varmt vatten. Så i första anblick så känner man att nej, den som har är längre ner på temperaturskalan börjar alltså frysa snabbare, så den har en kortare sträcka ner till ungefär nollan än vad varmt vatten har. Så att hypotesen kan då vara att nej, jag tror att inte på det här. Och det man sen gör är att man planerar sitt försök. Och här gäller det att man tänker till då ju. Hur ska jag kunna undersöka mitt problem och göra de här försöken så lätta att genomföra som möjligt? Jo, man kanske kan tänka sig att jag ska ha två bägare med lika mycket vatten i varje. Jag mäter temperaturen före i båda de här, både varma vattnet och kalla vattnet. Jag bör ha en frys som jag kan stoppa in dem i. Och så testar man sitt experiment. Man kanske säger att ja, men var 30 minut så ska jag öppna frysen och kolla om vattnet har frysit. Och så gör man det här och undersöker. Man funderar också parallellt den här delen som är här. Går parallellt med planera. Så de här två går under tiden. Och då testar man det sen. Man undersöker sin idé. När man har testat det här. Så ska man då kolla på. Stämmer min hypotes eller inte? Ja eller nej? Och gör det inte det. Så kan det vara så här. Att jag tror fortfarande på min hypotes. Men jag tror att min undersökning har brister. Och då gör man så att då gör man om. Man ändrar.
om man gör om den här cykeln, om man planerar om sitt experiment, man kanske säger att man ska öppna frysen var 15 minut och titta. För det kanske var så att när jag öppnade en gång så är det ingen av dem frusit. Nästa gång hade båda frusit. Ja, men då kan jag inte veta om den ena frös snabbare än den andra. Jag kanske måste ändra tidsintervallet. Jag tittar lite oftare helt enkelt. Och så gör man det här. Antingen det var så att man gör de här jättemånga gånger och man aldrig får fram att ens hypotes funkar. Då är det också en lösning på problemet. Då säger man att det här antagandet stämmer inte. Man har alltså falsifierat en hypotes som finns. Och då är en del av naturvetarens arbete att få ut sin hypotes och sitt hypotesprövande ut så att andra kan läsa om det. Det skulle också kunna vara så att ens hypotes stämmer. Och då är det också viktigt att man sprider sitt resultat. Jag har testat det här, jag såg att det stämde. Nu ska jag förklara för er hur jag gjorde, hur jag kom fram till detta och vad mitt resultat är. En viktig del i det här är också att det är möjligt för andra att reproducera det jag har gjort. Alltså att några andra kan tolka min undersökning och göra om den under samma förutsättningar. För en hypotes kan inte bli en teori förrän dess att man har testat hypotesen väldigt många gånger. Att många olika har gjort det och får samma resultat. Man kallar det för att man verifierar. Alltså naturvetenskapligt arbetssätt tittar mycket på ett hypotesprövande sätt. Man har en hypotes som ett fenomen. I det här fallet fryser varmt vatten snabbare än kallt vatten. Man planerar en undersökning. Och man funderar över vilka förutsättningar man behöver för att kunna planera det här. Man undersöker genom ett experiment, observationer. Tittar på om hypotesen stämmer, ja eller nej. Eventuellt kanske man måste ändra lite. Annars så kanske man gör en lösning ut och man förklarar. Det viktiga här är att man noterar, diskuterar och reflekterar över sina resultat. En viktig del av det naturvetenskapliga arbetssättet. Det var det här om naturvetenskapligt arbetssätt. Tack för att ni tittade.